glas vin, va? Ja, oh, vi ska podda också. It's wine o'clock. It's podd o'clock. Ja, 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 det också. Jag är inte så smidig. Nej, det är jag inte. Jag är ganska stel och osmidig. Plus att jag har väldigt lätt i skratt. Och när jag skrattar, då tappar jag all liksom styrsel i kroppen. Då blir jag bara som en stor blobba som bara... Sådär. Om vi säger så här, jag är inte så graciös kanske som jag skulle önska. Nu äter vi 15 minuter. Oj, gud. Sen poddar vi. Så. Okej, mitt enda önskemål nu, när vi äter i en kvart, ja, ja, är att du inte blir för full. Nej, nej, jag vet. Jag ska verkligen inte bli det. Jag ska dricka lagom. Helan går, sjung hopp för alla lalalej. Helan går, sjung hopp för alla lalalej. Ja, hostmedicin tycker jag smakar. För den som inte är helan tar han heller inte halva får helan gå. Får du lov att vara lite. Tack ska du ha. Är du sentimental redan? Ja, jag blir lite rörd faktiskt. Vad vi har gått igenom. Och jag bara, ja. Då är det här avsnittet som vi ska spela in nu. Alkoholnivån är på oss båda, så... Drick inte mer nu. Men det var ditt glas. Ja, precis. Det är väl ännu större anledning till att du inte... Jo, vi dricker. Det är roligt. Ja, ja, absolut. Men jag vill bara göra den här sponsgrejen först. Jaha, oj. Okej. Pernilla, är du superstökig? Pernilla, är du en sån här stökig? Det är jag. Kan du ta den? Ja, ja. Sofia. Sofia, är du superstökig eller superpedant? Men jag är typ både och. Man kan tro kanske att jag är pedant när man kommer hem till mig. För det är så här ordning och reda. Men öppnar du en garderob så är det asstökigt. Och det har du också, vet jag. Ja. Alltså det är... Sa jag det? Jag trycker in allt. Ja, men har man försökt 10 gånger och det inte går för att man bara bryter ihop av skratt eller säger fel, eller liksom, då lämnar vi det, så gör vi det sen istället. Helan går, sjung hopp för alla lalalej. Helan går, sjung hopp för alla lalalej. Och den som inte halvan tar han eller inte hela får. Helan går! Alltså, de är ju så roliga. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!